All right, då är vi redo för kvällens main event. Norge mot Sverige. Hussein Abbaszadeh mot Eli Elias. 62 kilo catchweight. Ja, Eli Elias är som bekant en aggressiv fighter. Han är inte rädd för att initiera slagväxling. Nu står han lite rakt framför den långa norrmannen. Mycket fint. Mycket fint parerat. Man märker direkt, alltså, Elias hamnade nästan i mount där i någon sekund, men Abbaszadeh jobbade väldigt fint på höfterna. Abbaszadeh försöker passera garden. Och det är precis här Abbaszadeh vill vara. Ja. Precis hit han vill ta matchen. Eli Elias försöker frama för att kunna ta sig ur, få lite utrymme för höften. Märker vi att Abbaszadeh söker rygg, ja, som vi nämnde innan, söker avslut hela tiden. Så är det, och han har ju långa ben också som han lyckas trä in där för att få in hookarna, för att behålla positionen. Ja. Onekligen ett obekvämt läge för Eli Elias. Och det är ganska lång tid kvar på ronden. Jag tror att Abbaszadeh har ett bra grepp på Elis högerarm där. Ja, han jobbar väldigt tålmodigt också. Han släpper ingenting. Och väldigt renodlad grappling här. Det är inga slag. Ja, där, ja, kom det. Där kom det. Men det märks att han definitivt håller sig till grapplingen. Men, oj! Här kan ju domaren ibland gå in ifall den känner att det inte händer tillräckligt mycket, men ja, några sparkar landar de. Får Eli Elias se upp där med benet. Och Eli går demonstrativt lite längre bort ifrån så att man måste ställa Abbaszadeh upp. Mm. Jag träffade Abbas med en fin höger. Eli träffar tillbaks. Ja. En minut kvar av matchen. Single leg X. Heel hook. Bra försvarat av Eli Elias. Mm. Ännu inte utifrån fara. Kneebar. Kneebar här från Abbaszadeh. Och där satt den. Hussein Abbaszadeh avslutar Eli Elias via kneebar i första ronden. Ja. Mycket snyggt. Mycket bra avslut. På kneebar.
Första ronden, 4 minuter 24 sekunder. In the blue corner, Hussein Abbaszadeh.